Basta! Ska vi ut och åka nu? Ja. Vill du inte ha din hoj? Nej, jag vill ha din hoj så mycket. Nej, men... Har du kört banan? Nej, jag har faktiskt inte det. Alltså, min är risk. Min är farlig för banan. Min läcker olja typ konstant. Så, men nu vet jag i alla fall vart den läcker olja ifrån. Here comes Mr. Cocaine on the back wheel. Going for it. He's going for it. No, almost. So what he's trying to do is to scrape the back plate. To 12 o'clock, kind of. And here he goes again. He's going for it. He's getting it up. He's going back. That was nice. Jag gjorde det förut med skjuten. Gjorde du? Ja, fast jag hade en burk emellan så den... Jaha, ja. Men alltså, nu tror jag det bara var kanske liksom sån där bit ifrån. Så det är bara lite längre. Lite. Men hejsan! Okej, jag väntar lite med det. Nu filmar du. Ja, fan vad bra! Coat. Och då är den lätt startad eller är det så startad? Jag tror den är rätt lätt startad. Okay, so KTM 450, this old type. Thank you to Mr. Gull. Oh, okay, let's go.
Christine Cocaine and everybody has built a track, a supermodel track. Racetrack. Den kändes jätte, alltså den kändes lätt. Ja. Alltså är den S6? Nej, SMR. Ah, coolt. Den svängde lättare. För jävlar vad den svängde alltså. Det var kul. Jag får stråka bara. Fum! Jag har redan repat senare. Det här är orange. Jaha, jag tänkte, jag bara fan vad coolt med matt, för alla är egentligen blanka. Ja. Passa sporthojen. Jaha. Jag kör ju BMW 1000 RR. RR, ja. Nej, den går nog. Ja. Vadå, så den här är lite segare än den? Lite. Ja, kan tänka mig. Den lever! Någonting kommer smälla snart. Hej hej! Han kan inte visa ansiktet för Einar lägger span direkt. Igen! Kör igen! Växla och bakhjula! Var det den som åkte snabbast eller långsammast? Det här är inte väl snabbt. Åh men gud! Fourth gear!
Vad? Kan du drifta med den här? Ja. Kan du? Ja, kör! Oh, men fuck you! What? Oh my god. Hallå han, oh jävlar. Fan, vad var det där för någonting? Wheelie-tävling? Bara, aha, kul. Det var fort i den där jag kan köra. Och sen mot takstänka. Nej. Det ska vara fint på dagen, i morgonen. Så blir det här vid 60. Nej, men inte där borta här! Om man ska göra stopp, då ska man göra det framför kameran. Inte där borta, framför kameran. Där är min hoj bland alla smått homo. Nej, nu ska den här ska fan bli grym nu. Nej, inte en stopp i för... Nej! No, my god! Det kommer ju gå. Va? Det kommer ju gå. Ja, men jag vill inte slå över. Nej, men jag håller mig fast. Okej. Okay. Åh, för min kukfitta, helvete! Det var typ jättehögt. Ja. Kukfitta, helvete! Det luktar lite skit här tycker jag. Det var ju bra. Ja, fy fan. Men visst var vi liksom, vi var stilla och var liksom balanserade. Ja, det var det. Men för helvete! Det var så här. Det var stor ett tag, jag bara... Vet du skillnaden mellan supermotor och supermotard? Gör det skillnad? Ska han lura mig? Bara för att jag är ny. Säg det. Jag vill säga, skillnaden är supermotard är när du tar typ en enduro eller något som har första crossdäck på sig och du sätter asfaltdäck på. Supermotor är själva sporten när du kör på bana. Wheelie time! Men den är fortfarande skit. Där finns den. Filat lite, men jag måste... Okej. Nej, men det... Ja, fan, det där är bättre jobb än jag har gjort. Jag tejpar det här vitt. Men jag lockar den seriöst. Jag orkar fan inte göra så. Jag såg inte det, jag såg stirrad typ en halvtimme. Det är inte bra så, det håller på att lossa. Nej, alltså jag ville bara testa lite mer vitt. Oj, dubbel, fast vänta, du har ju inte en 530. Nej, just det. Men kan vi inte leka att det är in i 530? Så det här är just nu varje moppepojkes dröm, 2 stycken EXCs. Ungefär. Ja, vi lever drömmen alltså, shit. Jo, alltså, chilla. Nu filmar den.